Ja, hej, välkommen till en ny video. Idag hade jag bara tänkt att visa en hacker. Blir han bannad? Nej, här har vi honom. Han har, ser ni kanske nu, speed. Han har massa, han har flyhacks. Ja, nu ser ni, Han har flyhacks, han ska bli bannad. Han har inte, han är uppe i rank. Yoshi är inne, men gör inget, tycker jag är konstigt. Anna, vad heter han? Hacker. Ja, han, ni ser, han flyger. Flyhacker. Ja, nej, oj. Oj. Alltså det är inget bra med att flyhacka. Alltså spelet blir bara tråkigare av att fuska. Alltså han förstör bara för sig själv egentligen. Fast i och för sig har han ändå hastighet här. Habi kan nog till. Ska jag tro? Och så var stod den här portalen. Man har alltså speed där av en bacon. Av en bacon. Hej. Epic Crafter 03. Ja, jag tänker att han blir bannad. Lägger upp den här videon strax. Ni ser ju själv. Det är inget block här eller något. Han ska börja bli bannad. Ja, där såg ni. Tydligt. Men en annan sak jag kan indelera alldeles om. Det kanske är meningen att man ska. Men man kan alltså komma in i en sån. Att man sätter en mur, vägg, sak i alla fall. Hoppas ni gillar den här videon. Om jag ser någon mer hacker så kommer jag såklart anmäla den. Jag försöker i alla fall spela in. Ja, det tar väldigt lång tid innan inspelningsgrejen har startat. Ja, just det. Så här brukar jag i alla fall komma in här. Har vi satt ett staket också. Och då kan man göra så här eftersom det laggar till lite. Då kan man sätta block på ett block och sen komma upp liksom. Det kan se ut som flyhacks ibland, men alltså det är det inte. Alltså det är ju lite flyhackigt. Till slut blir man klickad från servern. Alltså blir jag klickad av typ konsolen för att det ser ut som att jag flyar. Nej, jag lägger inte av. Jag vill se när jag flyhackar. Video. Vad är det? Vad är det? Vad är du? Ser jag inte? Var är han? Där! Oj, ja, detta kallar jag flyhacks. Och sen han har extra speed också. Ja, han är liksom. Han är liksom typ samma kommando som en admin nästan. Ja, det hoppas jag har blivit bannad för. Ses nästa video. Hej då.